separate ways, or we could make the same mistakes. You saved me right from the start. I know in my heart that... Du vet något sjukt? Vet du vilken Edvin snappade mig igår? Vet du vilken Edvin snappade mig igår? Modin. Nej. Jo. Andreas Modin. Känner du honom? Ja, men han snappar med någon brud som var med mobil, med Modin. Va? Ja, men det är ju säkert Ja, vad heter han? Jag kommer inte ihåg. Så vi bara snappar med honom, han bara allting. Så vi har värsta connection vi tre. Men varför skulle du måste screenshotta? Ja, jag sa vi skulle gjort det. Ja, men jag gjorde inte det. Det var sjukt. Världen är liten. Det är lite av min idol, så att... Nu är tre ansugna, vem är bögjäveln? Du? Vem är mer man? Jag taggar ner lite. Blomgish. Bor här. Match är gamla hemmaborgare för mig. Ska bli ruggigt kul. Vad säger du, Filip? Kul att vara. Frågan är, det här en gammal militärbas eller något? Det är ju också ett bunker i träningsrum. Ganska oväsentligt, men... Ja. Fast är det fan inte mycket bättre än våren? Det är det nu. Våren är i alla fall mögg, eller vad är den här? Jag vill inte åka ner en annan. Just by looking in your eyes, you saved me right from the start. I know in my heart that we could survive. Into the fire. Thank you for the journey. Thank you for the learning. Thank you for the pain of yesterday. Please don't make excuses. Please don't make losers. No, please don't make this feeling go away. I just wanna play. Har du fått träningsvärd? Fläppen. Nej, här, jag har träningsvärd. Jag har det. Det är framme. Här då. Hitta av det. Jag tränar inte. Fan, här är nice. Jag brukar känna en arslund. Under fötterna. Gustav känner den här fittan på någon. Vi pratar med bara. Fan. Här då? Är du dum? Jag vill testa den här. Men jag behöver den på riktigt. Ja. Jävlar. Okej. Sen kör på den här strängen här. Tryck här. Tryck med den där. Ja, jag kommer släppa. Eller så trycker du på baksidan. Sådär mycket lägre kommer det inte. Vet du hur drygt fys vi hade? Nej, det var såhär 15 minuter. Skojar, den var skitjobbig. Ja, om du trycker på allt du har. Ja, här också. Det är bra.
på. Jag vill fira lite. Alltså, vad är det? Fy fan boys, vilken jävla match. Jag har såna jävla lökar under armarna, så det är helt sanslöst stora som de olympiska ringarna. Men det är det värt boys. Tre pinnar hem här. Ta lite ditt, Kevin. Varsågoda. Ja, den här går till Jacke Lia. Bra jävla match och sen riktigt snyggt mål. Skål fan. Så det är väl det. Och sen du också Filip. Du räddade oss mycket. Fan, du räddade oss mycket. Ska vi dela ut priset? Ja, jag ska hålla tal också. Jag ska hålla tal. Jag tycker vi spelade en riktigt jävla bra match. Var med från start. Gjorde det lilla extra. Lyckades ta 3 poäng. Och sen... Det var kul att lyckas göra ett mål efter alla 10 dagar jag hade. Men det där målet var riktigt grym idag också. Det har räddat väldigt mycket. Och hela laget. Vi var glömde besegrade, det är vi IP! Hurra, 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 hurra!